Ja, det är ju så fantastiskt det här med våran kung. Tänk att vi har liksom fått tillbaka all vår mark som förut adeln ägde. Ja, det känns ju fantastiskt nu. Mm. Man känner sig mycket mer fri. Mm. Förut. Ja, nej. Nej, jag tycker verkligen om den här kungen. Han är mycket bättre än den förra. Ja. Sabla! Kungen är här! Mamma, mamma! Kungen är här! Vad säger ni? Ja. Men gud, det är kungen! Har du hört om den sista privilegien de tagit bort? Ja, jag hörde det. Det är förskräckligt. Vi adelsmän, vi måste ta tillbaka det här. Bönderna kommer ta över världen. Vad ska vi göra, Ankarström? Jag tror att det enda sättet är att döda kungen. Det är ikväll det gäller. Ikväll ska vi till. Vad är planen, Ankarström? När orkestern spelar som högast, då slår vi till. Då omringar vi kungen. Och jag har blåst skottet. Ingen kommer att höra det, ingen kommer att märka någonting. Och jag försvinner sen, därifrån. För att du känner kul. Usch, jag avgår redan. Det vet jag också. Kanske jag undrar mig sen. Michelle Ankarström, du griper.